Filmar du? Ja. Ja, men det var jättesjukt. Det är högsommar. Alltså. Jag får ju sådana här tutteknappar. Ja, men det känns som 15. Det känns som jättegott. 15. Kan man inte njuta lite mer så här? Åh, oh, vad gott. Ska vi göra en gemensam dyk? 1, 2, 3. Hopp! Ja! Men allvarligt så, det kändes mer som 15 och en halv än 14. Jag fryser ju snoppen om jag vill. Ja, men nu kan vi med gott samvete tömma det. Töm på gott. Som vanligt att säga, jag vet inte vad du missar. Alltså en utvidgning av livet. Va? Fan vad gott. Ja, visst är det skönt. Jätteskönt. Vidga vyerna, gränserna. Jätteskönt.